På enstiga stigar syns drömmaren vandra. Och gick lik oss andra. Jag bara kom ut på vägen och då var han där. Bra va? Ja, in med i bilen nu för fan, så drar vi. Det är lätt för er att säga. Ni är inte ensamma och tragiska som jag. Ni behöver inte somna ensamma. När det ringer så vet man att det är morsan som ringer för att hon vill att man ska komma och hälsa på. Inga tjejer vill ha mig. Ni har ju varandra. Fast Tommy, du tar ju aldrig med dig Maggan. Men vad fan skulle hon med? Jag hyr all min kärlek på video. För mig finns ej annat att få. Men sluta nu med dina jävla bögdikter. Resten behöver jag pissa. Pisspaus! Om vi kommer bort ifrån varandra så träffas vi vid kärlekslandet. Jo! Vadå? Kärlekslandet? Vad fan är det då? Det är en bögklubb. Vi ska på bögklubb! Vi ska på bögklubb! Vi ska på bögklubb! Vi ska på bögklubb!